Pierre LaChef is out to lunch. Och varför inte Siba, Erik? Det låter inte som ett dåligt spel. Jag... Jag vet inte varför. Det ligger väl förmodligen med i listan för att det har ett roligt namn. Jävlar, det sätter igång storyn direkt där. Siba, Erik väljer Pierre LaChef is out to lunch. Jag har faktiskt det i hyllan också. Där ser jag det. Det här köpte jag av Cortex på Retromania här i Örebro. Faktiskt. Så ser det ut, vet du. Siba Erik. Ass. Ass! Åh, jäklar vad efter han sa. Jag vet egentligen inte vad... jag vet inte, det står att det typ är 48 banor eller någonting. Ja, det här kan bli spännande. Det ser fint ut, ja. Ja, men jag tror på det här. I Celsius lite trötter idag. Ja, men det får man vara. Vad händer här då? Det känns som att... Nu ska vi se här, om vi gör så här. Ja, precis. Där, jag tänkte väl att det var lite fel färgfilter. Vad stod det här? Announcing the 95 King of Fighters Tournament. Welcome both new and old teams. R. Spännande. Ja, jag tänkte också det, slusk, att Pierre liksom var med där i titeln. Det var lite kul faktiskt. Den här har ju en Game Boy border såklart. Så den ser ut så där. De har ju brytt sig i alla fall här. Det har ju hänt någonting i den här Game Boy borden. Men... Åh, tack för bitsen också, Celsius. Ja, det är Super Game Boy Enhanced där, vet du. Så då blir det så här fint slusk. Rickards hobby. Lunch. Ja, men vi är redo. Ja, precis. 365. Ja, nej, men det blir bra det här. Jag tror inte att det här spelet kommer att vara jättelångt. King of Fighters-spel har varit korta. Option. Time, level. Ja, det var ingenting det vi behöver veta. Game start. Single play, team play. Det kan bli så att vi provar både single play och team play här. Ja, det märker vi. Vi provar oss fram. Vad har vi här nu? Jury Terry, han spelas ju som... Vi kör Terry för han är lite så här Ryu Ken liknande. Jäklar. Ah, det är som Street Fighter, Rickard. Oj, just det, man har lite mindre knappar där än vad man har på. Ska vi bara se om vi förstår. Där kan vi göra den i alla fall. Jag har ju ingen aning om hans attacker här. Den där såg ju bra ut. Eldboll har vi. Det där är ju någon... Jag fattar inte speciellt mycket, men vi vinner i alla fall första ronden. Yeah. Okej, okay, så Yuri har en Dragon Punch, ser ut som. Den där attacken är ju typ så här. Det är bara att nöta på. You have guts, kid. Let's fight again. Undrar om vi ska spöa alla de här. Fatality.
Vi har ju spelat något annat King of Fighters-spel också. Åh nej, han är Ryu. Han verkar cool. Försöker... Oj, jävlar, vad hände där? Maximum. Man är väl starkare eller någonting sånt här när man har en viss del HP kvar eller någonting. Ryu verkar ju ha en Dragon Punch också. Skulle vi förlora med Terry här så kanske vi byter till Ryu. När man inte kan ett fighting-spel så är en Dragon Punch alltid en vettig attack. Okej, fast det där verkar vara en ganska bra kombo. Att vi komboar in hans Rising 9 eller vad vi kan kalla den där. Så om vi slänger iväg typ en eldboll. Ja men kolla, där har vi någonting. Eldboll, spark, följt av den där. Ja, det är hans kusin från landet, ja. Jag vet inte, perfect, va? You won. Ingen perfect. You have guts, kid. Let's fight again. Dibi, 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 dibi. Vad är det här då? En bison? Skulle han dodga det, va? Undrar om man kan greppa i det här spelet. Hallå? Och undrar hur man... Alltså maximum måste ju vara typ specialmätare eller någonting. Undrar hur man använder dem. Jag försöker göra lite sån här... Ha, hallå, själv, ja. Jag försöker tänka lite logiska kombinationer, men det... Det vill sig inte riktigt. Okej, där gjorde vi någonting. Chipskada. Du. You have guts, kid. Let's fight again. Var det inte något av de här Kingdom Fighters-spelen som hade så ascool story och det kom någon boss som hette typ Uranus och grejer och hoppade in och slogs mot oss och... Okay, så hon kunde greppa. Mai, ja men hon är ju... Klassisk King of Fighters karaktär. Här, ett eldbollar. Auto. Men snyggt spel. Väldigt snyggt spel. Spelkontrollerna är bra också. Mortal Kombat och sådär har ju kanske inte varit de mest imponerande. Åh, oh, han har en sån där också. Okej, han har väldigt många spelat specialattacker. Den där är rätt nice att veta om honom också. Undra. Det känns ju som att man dodgar ibland. Oh, nej.
vi kommer aldrig vinna på time, så det är lika bra. Jag har väldigt svårt att se lifebaren, jag förstår inte riktigt. You have guts, kid. Let's fight again. Nej, vi mötte Ryo förut, nu möter vi Kyo. Ah, det var typex. Tack för biten. Och nu har han ingen. Nu dör han på chipskada. Du. Ta den ena och slå den andra. Ja, men det är en bra. Det är en bra start. Man kan ju stå och tånta eller någonting och bygga upp den här maximummätaren. Jag tänkte på det. Det är uttrycket så att Tippex föräldrar med. Och nej, nu är vi på väg att torska här. Chipskada, chipskada. Nej. Kyos börjar skita nu alltså. Och det där, nej, så blockar han alltså. Tjena Shoulderson. Välkommen till King of Fighters 95. Klarade av College Hoop här tidigare. Basketspelet. Så nu kör vi det här, vet du. King of Fighters har vi spelat för någon... Undrar om det var 96 som vi har spelat innan. Eller om det hette något. Det finns en massa sådana här King of Fighters. Mr. Rugal. That person has won 6 matches. Det här var stora grejer, vet du. Interesting. Let's watch. Ja, det var en turnering med 4 matcher. Vi kör på normal. Jag vet inte vad mer vi kan begära Celsius. Men du ska nog säga att vi kommer möta patrull här förr eller senare. Nu är det frisusning. Snooze them if you got them. Men det är skönt att det är inte första gången idag Celsius som någon säger att oj då, det här ser lätt ut. Så det är skönt att jag aldrig kan vara duktig på någonting utan när jag gör framsteg så är det bara lätta spel jag spelar. Det finns ingenting som liksom kan vara någon sorts talang här. Den köper jag helt och hållet. Du. Vi gör unblockables och grejer här. Ja, men eller hur, Techbox? Jag satt lite och funderade på det också. Om det här är mina skills på fightingspel som gör att det ser lätt ut. Kolla, nu blev han dissig här också. Kör vi combo på det. Chipskada. Down the drain med Billy. You had guts, kid. Let's fight again. Kim. Kolla, man gör den så följer man upp med den. Chip. Skada. Du får säga chipsskada om du vill.
Chipskada är alltså när de blockar specialattacker. Tänk att man blockar en eldboll. Rickard, då tar man chipskada. Nu är vi på väg att få spö av Mr. Kim. Vi ska läsa chatten strax här innan. Jag måste bara stabilisera läget. Perfect! Nej, den här förlorar vi. Han går och plockar sin keps igen. För Victor i bilden, ja. Han slänger bort den och sen kommer den tillbaka. Ja, det är jättefin animationen, Tipex. Vi har spelat andra såna här King of Fighters också. Det är samma sak där, lika grymma. Jag hade gärna förstått hur jag kastade det här spelet. För motståndarna har... Där, okej. Jag testar. Jag testar att hålla inne knappen. Det funkade. Exemplariskt. Nu vet jag dock inte om vi gör så mycket skada när vi slänger. Men... Det var bra. Hopp. Åh nej. Fan, det här... Nej! Hur kunde han komma undan den? Nej, vi torskar! Jag vet inte. För dålig. Okej, finns det continuous här? Block damage. Ja, block damage, chip damage, det är samma sak. Justice always wins. Där gick ångvälten sönder, ja. Ja, vi fick inte ens välja en annan karaktär. När man vinner exempelvis i Street Fighter 4 på chipskada, då står det ett C. Som, alltså vinner du en vanlig så står det V. Vinner du på chipskada så står det C. Vinner du på en super så står det S. Och vinner du på en ultra så står det... Så står det U. Men chipskada kanske är väldigt mycket Street Fighter. Chinese Fight... Nej, den har jag inte spelat. Jag är inte väl berest på Game of Color-biblioteket. Jag fattar inte hur de gör. De dodgar i sidled. NBA blev UFC. Det här är inte basket. Ja, du gick typ och diskade i finalen, Emily, tror jag. Nej! Nej. Jag hinner inte riktigt se mycket skada. Vad heter det? Så kasten gör... Okej, kasten gör nästan ingenting. Det är inte värt att kasta. NCAA. Ja. Ja, men... Ja, jo. Det är väl... Ja, det hette ju College Slam. Men jag tror ligan heter NCAA, ja. Ja, tjena belysning. Där, vet du. Du köpte lite japanska kassetter på Facebook. Emily blev diskad i finalen. Det är kast med kast, ja, doktor. Nej, du kommer in här, vet du, belysning i... Vi har spöat... Jag har spöat några karaktärer. Det verkar som vi ska vinna mot allihopa. Jag kunde köra teams eller vanligt. Jag valde en mot en, men det kanske hade varit roligare att spela 3 mot 3. Men det kom någon story efter 6 vinster. Då fick vi se någon sorts slutboss eller någonting. Som typ såhär, ja, intressant, han har vunnit 6 matcher. Där, vet du. Så det här kan, beroende på hur mycket patrullslutbossen eventuellt ger oss belysning, så är väl det här ungefär samma längd som de andra. Ja, nu. Nu håller vi på Emily att klara av DLC-partiet i alla fall. Han slänger sin keps när han vinner, ja. Kanske sponsrad eller någonting. Mr. Terry. Just det,
den här kombon har jag glömt bort. Det var, det var ju någonting jag gjorde mycket förut. Att jag slängde en eldboll, gick fram. Ja, man kan till och med greppa. Ja, precis. Och när den sparken connectar där så kör vi kombo. Ja, Super Game Boy ljud. Precis belysning. Man hör de här klassiska Super Nintendo. Och här har du ramen också. Belysning. King of Fighters 95. Mirror Match. Terry versus Terry. Så återigen den här. Eldboll. Oh, nej men kolla, han har ju... Han har en shuriken. Hur fasiken gör man den? Kom igen. Jävla slugger. Ja, nu har jag fått lite HP för att experimentera. Ned upp kick. All right. Den kombon har jag inte provat. Eller menar du att det var en charge? Med okej, punch var det. Ja, det är fakt, den gynnar oss inte. För det är inte så jag har spelat hittills. Nej. Vad händer? Nej, vi klarar oss. Vi har en millimeter kvar. Åh, jävlar. Kepsponsor då, om man har något långt i livet. Ja. Kepsponsor som jag sitter på, alltså, menar du? Sluss. Nu försöker jag bara göra hans Dragon Punch, men det känns som en schysst wake-up. Ingenting annat. Som nu liksom kan man... Men jag förlorar ju nu för att jag försöker göra Dragon Punch liksom. Jag för mig att vi spelade Terry förra gången också, belysning, vi valde King of Fighters. Så det var därför jag valde Terry nu med. Ja, han känner jag igen. Benimaru med hans hår. Det känns som en klassisk King of Fighters-karaktär också. Terry and the Joe, just. Jag fattar dock inte hur han gör det här när han... Han går ju liksom i sidled för att undvika oss. Det kommer snart gå, Emily. Practice makes perfect. Kort dag imorgon och sen helg.
Den där eldboll till spark till Rising 9 är bra alltså. Ja, nu kommer det lite mer story här. Hurry up. I'm waiting for you. Jaha! I Capcom vs SNK så tar det Ken special intro. Där Ken kastar Terrys keps. Ja just det, Capcom vs SNK 2, ja, det är det spelet. Det spelade jag en del när det kom faktiskt. På PS2 var det väl. Eller det kom till Xbox och arkad och grejer och sådär också. Nej, det är inte värt att försöka den här. Man kör den här till den också. Lite Gameboy ikväll, ja. Det står till Speedmouse. Ja, jag spelar basket och vi har... Nu brötar vi här. Bland fighting-spelens crème de la crème. Slänger kepsar till höger och vänster. Ja, men det går bra. Vi förlorar någon enstaka match, men vi har vunnit desto fler. From the warm country. Nu har vi CPU-dödaren. Eldboll till neutral spark till Rising 9. Alla Terry Bogart. Har vi kvar? 4-5 pers där på. Så möter vi Ralf. Ohoho, den där kombon tog inte lite på oss. Och så blev vi stund också. Taskigt att det byggde stund på den där mega kombon. Såna kombos vet jag inte hur man gör. Den där är ju jättestark. Nej, jag trodde han blev stunnad. Nu är han stunnad. Ralf i ena halvan. Det minns jag inte alls, belysning. Coolt. Att han liksom lever kvar från Ikari Warriors-spelare in i King of Fighters-spelen. Är det mer sådana karaktärer, belysning? Kommer från andra spelserier. Den här snubben känner jag igen mycket väl också. Känns också som en klassisk King of Fighters karaktär. Nästan perfect G här. Checkpoint! Äntligen, Emily!
Här fick jag min Dragon Punch-vinst i alla fall. KOF 95 bucket list. Nej. Vi kan vinna på den igen. Synd att han säger samma grej varje gång. Jag kunde i alla fall ha programmerat in någon mer kommentar. Athena. Ja, men Athena. Är det Athena från Athena? By the way. Med tanke på att det är ett gammalt SNK-spel. Eller är det bara en slump att de heter Athena? Det är Athena från Athena. Det är ju ganska coolt. Ordentliga slowdowns där alltså. Ja just det, Terry är ju från Fatal Fury. Ja. Ja. Det är han ju. Hur smyger jag på sidan? Kolla nu, bara för att titta bort lite så fallerar allting där. Det gäller bara att hitta en kombo som AI inte tycker om. Eldboll till den här har varit jättestark. Och när spelkontrollen är bra, Master of Wine. Så här är det betydligt enklare att spela ett fighting-spel också. Det var väl Mortal Kombat 1 på Game Boy där jag typ inte kunde få till en enda eldboll, eller isboll. Mer eller mindre. Genom någon time warp. Det behöver inte alltid förklara så noga i fighting-spelen. När spelkontrollen är bra. Det underlättar. Spelkontrollen var ju bra i College Slam också. Alla high kicks från Waynesboro, jag blev inspirerad. Alltså jag är ändå nästan förvånad över att vi ska vinna mot alla motståndare. Det kanske var normen i de gamla spelen. Lite mer. Jag är förvånad över att kast gör så otroligt lite skada. Men å andra sidan är de typ jättelätta att få in. Hallå. Det där tog ju nästan hela livet. Och så blir man stund. Nice juggle. Känns roligt att det såg till att det blev bra på game och inte bara cash grab. Ja men eller hur. De har ju verkligen brytt sig när det kommer till att det är Super Game Boy Enhanced, det är bra spelkontroll, det är bra grafik, det är bra action paced. Welcome my friend. Fortsätter alltså få ringa Splinter Rugal. Now it's time for you to join. Sen tror jag det kom massa Kingdom Fighters-spel som bara släpptes i Japan dessutom belysning. Som aldrig ens dök upp. Jag tror det är typ två, tre stycken.
I'm going to make you into cyborg warriors. My name is Zaizu Kusanagi. Let's have a little fun. I don't believe it. Yes. He is Kyu's father. I gave life to him. Surrender or die. Inte Zaizu. Hur kan Zaizu leva? Det är helt otroligt. Combo. Hoppas att den inte är så brutal än så länge speedmass, utan att det bara är en liten försiktig förkylning. My fate was to lose. I'm impressed. You did well for a product, but now you're going to give me your power. Woo! Jag gillar vinden som man hör i bakgrunden här. Om det är vind. Jag inbillar mig att det är vind. Och han blir stum. Nice. Oh. Ja, lucky. Standard mansförkylning. Många mål av videos kommer explodera hårt när folk trängs för den. Jo, det är med största sannolikhet rätt många på mitt jobb som har varit hemma sjuka de senaste 2 veckorna bara. Nej. Han gör ju bra skada den här snubben vi möter, så det märker jag. Får vi till våran kombo så smäller det ju också. Aha! Boom, baby! Det är Rugal som har väderspänningar. Det är det vi hör. What? I am defeated again! You did well. But rest assured, I shall return. See you again! Finally, you beat Rugal and won the King of Fighters 95. And now, get ready for the next fight. Är det GG alltså? Ni verkar veta mer om det här spelet än mig. You had guts. Jag har ingen aning, Speedmouse. Men 10 pers i chatten verkar tro att det är GG i alla fall. Det var GG. Det var som tusan. Det är många som har spelat det här förr, alltså.
Den var lurig, ja. Jag har ingen aning vad de menar med det där. Så, vi kan ju kolla på tre, alltså lagspelet som någon sorts extra grej. Så kanske vi sparar Pierre Lachef tills imorgon. Jag kan inte tänka mig folk kollar YouTube eller liknande. Kul att många har kört det. Ja, men jag håller med Speedmans, det är skitkul. 22 GG på samma kväll. Ja, det är inte dåligt, Whisper. Då är inte den här kanalen. Supermarketer. Ja, det är som en heltidsvecka ungefär. Ja, men vi kan kolla på det där tre spelarläget också, så kan vi köra Pierre Lachef imorgon. GG som GG, Westbro, ja. Så håller vi en raffle närmare klockan 9 helt enkelt. När vi har nosat på det här lite mer. Men tack för GG's sluska fan, Rickard. Tack för GG Master of Wine. Golle, tack för GG Shoulderson, DMG Sweden. Tack för GG Kassettband. Tack för GG Belysning. Tack för GG Speedmouse. You are number one! Tack för GG Rimfrosten. Tack för GG Vunnelipton. Tack för GG... nu ska vi se här. Siba Erik var ju på där. Rugal is still alive. I will help you fight him. Så här var det i det förra King of Fighters-spelet också. Dark Thrust. Okay. Fireball. Fire Tackle. Super Special Move. Serpent Wave. Har vi låst upp han nu då? Eller vad hände här? För Saisu, det var väl han vi slogs mot innan Rugal? Eller? Vad händer om vi trycker på någonting här? He is just a dummy. I will show you real power of Rugal. Rugal's special moves. Repuken. Kaiser Wave. Genocide Cutter. Dark Barrier. God Press. Super Special Move. Gigantic Pressure. Using Saisu, Rugal, press select button 3 times while Takara logo is appearing. Okay, select 1, 2, 3. Select me and you can beat anybody. The end. Nej, det var bara massa halvcirklar och grejer och sådär, Master of Wine, så det är inga konstigheter. Siba Erik, tack för GG. Doktor Brunn, tack för GG. Techbox, tack för GG. Emily, tack för GG. Ola Vi, tack för GG. Weird Wolf, tack för GG. Everbit, tack så mycket för GG. Och Rospiggen. Jag tryckte på select där nu. Det var ingen, vi hörde ingen så här blum. Teamplay. Vilka var laget nu, så har vi belysning. Jo, men där är de. Terry. Vi ska ju absolut ha Terry. Där har vi ju. Terry, Andy, Joe. Där har vi Joe. Andy verkar inte finnas. Ska vi ta någon av slutbossarna då, eller? Jag tycker... Ja, det är precis. Det kan ju vara en plats kvar där nere, ja.
Ska vi ta Rugal eller ska vi ta Zaizu-belysning? Zaizu verkade ha enklare specialattacker. Men Rugal kan ju mycket väl vara mycket starkare. Testa Zaizu. Där har vi. Okej. Ja, men då kan vi ta han först och så kan vi ta... Vad har Joe för attacker? Vad är han? Är han... vad behöver jag veta för att spela han? Zaizu hade någon eldboll och grejer ju. Ja, precis. Det är en vanlig eldboll längs marken. Och så har han den. Oj, jävlar. Sen hade han... Hur gjorde jag den? Han är short också. Ah, men då så. Är det charge på... Eller... Jag har inte riktigt koll på hur jag gjorde hans... det är nog en vanlig charge. Okej, det är en vanlig charge. Och så. Kör juken! Så då har vi typ 3 Shotos. Det här borde inte vara något problem. If it ain't broke, why fix it? Sure you can. Ni får sätta på lite, vad heter de? Starbomb och lyssna på lite Ryuken versus rap och grejer. Jag försöker göra en boll. Mine. Okej, stark. Zaizu. Det som AI:n gör fel... Tack så mycket, Malin. Det som AI:n gör fel är att det verkar finnas någon dodge där du går in i skärmen för att undvika attacker helt. Så när jag slänger en eldboll så gör de det. Och då kan jag gå fram och starta en vanlig slagkombination på dem. Så det är därför jag träffar allting hela tiden. För att jag slänger eldbollen och sen så typ ställer de sig i det här konstiga dodge everything-läget. Men då kommer de ut lagom till mina vanliga attacker. Och så kombor jag in i shoryuken där. Och så... Ja. Så någon ability som AI:n abusar gör att spelet blir jätteenkelt. Tack så mycket för att jag går till KJC och Malin upp på jobbet. Ha en fortsatt trevlig helg. Ja. Det är långt kort helgen. Det är torsdag imorgon också. Kväll ska det vara. Ja, men då så. Du behöver sova med andra ord, Malin. Du har helt rätt i det påståendet. Och timern står ju stilla nu bara för att vi provar den här lite. Men det verkar ju gå ganska snabbt där. Det här kommer ju tekniskt att gå snabbare att spela igenom. Eftersom att... Om vi inte förlorar massa. Eftersom att vi spöar 3 stycken snubbar på 3 ronder istället för massa enstaka. Då var vi tvungna att vinna 2 runder mot 1. Nu har vi vunnit 2 runder här så har vi redan betat av 2 snubbar. Nej, men Rickard. That's all you have.
Hoppas det blir lite goo kebab imorgon. Mr. Rugal, the new team has won 3 matches. Ja, det blir exakt som förut, för det var ju 6 stycken vinster. Så det kanske är exakt samma story. Nej. Åh, nej, ah, whatever. Det är sådär. Nu tog jag Terry här, det var inte riktigt meningen. Men vi har ju hans stratt också, som tur är. Vi skulle kunna köra... Ja, vi skulle kunna köra Joe sen, bara för att se hur han funkar. Så vi inte måste förlita oss på Joe på slutbossen sen. Vi testar 3 versus 3-läget kassettband. Eftersom vi ska hålla en raffle och grejer och sådär, så tänkte jag att... det var lite sent att starta det här Pierre Lachet. När det kanske bara hade blivit en 40 minuter kvar eller sådär. Så jag var sugen på att kolla hur 3 versus 3-läget ser ut. Och det är därför timern är avstängd och allting. Jag för mig att vi gjorde samma med det andra King of Fighters eller sådär också. Vi njuter av spelet helt enkelt. Och så har vi med oss en av slutbossarna som spelbar karaktärer och grejer som vi låste upp. Men vi håller en raffle när vi är klara med nästa här. En är kvällen inte slut. Den där är ju schysst alltså. Den där sparken är helt störd. Så här var det här var den näst sista snubben vi mötte. Upp. Eldboll. Shoryuken. Eldboll. Shoryu. Jag tror han fick annan färgpalett nu när han var spelare nummer 2. Du. Vad heter Green Boy som har förvandlat sig djur? The Shapeshifter. The Shapeshifter. Då testar vi han. Så kan vi köra han. Och så kör vi Terry sist där. Ska se vad Joe har för attacker. Där har vi eldbollen. Okej, så han har button mash attack. Kan vi vinna på time genom att bara stå och battlemasha här? Kommer vår motståndare inte våga gå emot oss? I så fall är det här den ultimata oststratten. Att ta life lead och sen bara stå som e-Honda. Det är värt att prova. För som Goku som vi möter där i höger hörnet, han verkar inte riktigt vilja attackera oss. Man måste prova belysningen, man måste veta hur de har programmerat spelen. Det här är den ostigaste av ostar. Därför kan Joe potentiellt vara bäst i spelet mot AI. Mash. Så det är bara att få in en träff och stå och button masha så här sen. Ingen turboknapp, nej. Tyvärr. Vad ska han göra? Time up. Johan. Kolla vad glad han blev. Det där var fan lustigt alltså. Kolla nu. Okej. Sjukt tråkigt att kolla på. Men sjukt effektivt. Till och med Pierre Lachef hade gillat den här osten. Vi måste ju se om vi kan vinna mot alla tre genom att göra så här. Varför blir AI:n helt... Alltså, Terry har ju en eldboll. Men det har ju Mai också. Oh, jävlar, vad gör hon?
Det är bara kul att se att det funkar så liksom. Mm. Väldigt dålig programmering, tyvärr. Det är precis som att i och med att man blockar när man trycker bakåt, det är det som att de inte fattar hur de ska komma ut ur blocken. För de måste ju hoppa nu för att liksom komma ut ur blocken. How to beat. Ja, vi mashar B faktiskt i vår spel. Kräver lite mashing. Johan, kan vi tripita det här? Bara hoppa. Vad händer om det blir draw? Det måste vi också ta reda på. AI är ett starkt. Vad händer om det blir draw? Får vi spela om hela ronden då? Det här är spännande, Master. Jag hoppas att Terry inte går in i våran attack här nu om vi står. Till och med det här kunde bli spännande nu, Master of Wine. Har du någon gissning på vad som kommer hända? Kommer vi vinna? Vi continue. Kommer vi få spela om ronden? Kommer bägge karaktärerna förlora? Och på så sätt så vinner vi ju. Han är farligt nära. Det blir sudden death, precis som i Smash. Det borde bli omspel, doktorn, det tror jag. Men jag kan också se ett scenario. Där. Alltså, Terry han är... Kolla! Terry han är på väg att bryta sig ut. Nu får jag buttermash här ordentligt så han inte... När det är en sekund, ja, det kan ju hända faktiskt för lyssning. Han kan ju slänga en eldboll nu. Tänk på att jag har mashat här nu i hur lång tid som helst. Time up. Draw. Nej! Sorry. I can't recommend a good doctor. Bägge förlorar va? Så vi vann med typ 2... Vi vann med 3-1. Där eller någonting, jag vet inte. Bägge förlorar jag, precis. Vi kör han igen, för jag har inte riktigt lärt mig vad han kan göra på någonting. Så vad kunde vi faktiskt lära oss av den här killen? Jag kan ingenting med Joe. Jag är överdrivet sämst med Joe i alla fall. Men vi kan osta med han. Ja, i och för sig, vi kan alltid göra så här. Ja, där har vi någon rising-grej. Okay. Så länge vi låser dem med en eldboll. Som startup. Så här är det lugnt. Så vi kommer sätta Joe i mitten. Utanför. Game, ja där är jag rimfrosten. Jävlar. Vilka ögon du har va. En typisk dag. Våghustorget i Örebro.
Oj, jag trodde vi vann. Men han blev bara dizzy. Okej, han hade någon grepp som var rätt så bra. Sorry, I can recommend a good doctor. En officerare och en kille i bara shorts fistfightas. Det var vardagsmat utanför game. Nej, jag har en belysning. Ingen dålig arena som perfekt att sitta i fönstret på kaffe och packa och kolla slagsmål. Ja. I'm going to make you into cyborg warriors. My name is Zaizu. Det blir lite konstigt här nu när vi har han i laget, bara för vi låste upp han. I don't believe it. Yes, he's Q's father. Surrender or die. Nu ska vi se. Vi kör han först, vi kör han sådär. Det där är bara. Jaha, nu möter vi bara en. Okej. Det verkar ju... väldigt... tvivelaktigt. Och så andra sidan så... får jag inte till någon attack. Nej! Behöver vi bara vinna en mot honom då, eller? Ja. Då var ju det här enklare, tekniskt sett. You did well for project. Now I'm going to give you power. Woo! Bästa klippet där alltså. Vadå? Åh nej, vi har samma life bar. Åh jävla way. Oh nej. Oh, smack. En drakslag rakt upp i skrevet. What? I'm defeated again. Får vi se något mer här nu eller är det exakt samma? You did well, but press the charge, I shall return. See you again. Det var rövigt fuskiga. Så man brukar behöva 3-1 för en sån chans. Men inte i denna version. Nej. Finally you beat Rugal and won the King of Fighters 95. Ja, ah, jo, det är slutbossar. Slutbossar brukar ju vara. Get ready for the next. Slutbossar i fighting-spel brukar ju vara ganska orättvisa. Rent generellt. That's all you have? Now show up. Stefan. Jag antar att det är allt vi kan göra. Alltså jag har ju inget intresse av att spela på en svårare svårighetsgrad. För det är inte säkert att det händer någonting. Speciellt där heller. Vi får se. Det kanske kommer någon text här efter. Men vi ska hålla en Gameboy Raffle alldeles strax. Och det var kul att testa på 3-3-läget. Som var enklare. Och jag förstår vad du menar med belysning, att det blir enklare. Så. Så där har vi Gameboy-listan, vet ni.
imorgon, efter att vi har kollat klart på det här och allting och sådär, så ska vi spela Siba Eriks val. Pierre La Chef is out to lunch. Tyvärr, den här verkar vara på tyska. Jag tror inte manualen kommer hjälpa oss någonting på den här. Det här spelet vet jag att jag provat som hastigast. Det verkar rätt klurigt faktiskt. Så ska jag vara helt ärlig så vet jag inte varför jag har lagt in det på listan. Men det är väl bara för att det har en sån rolig speltitel. Ska se här då. Om det händer någonting här innan vi sätter igång rafflar och allting. Ja, tack för GG's belysning, DMG Sweden. Hellan, Dr. Sjöresson och Rimfrosten. Rugal is still alive. I will help you fight him. Det är samma som förut. Sizes special moves. Dark thrust. Uppfölja. Ja, det skulle det kunna vara, Rosbyggen. Precis, dark thrust. Så fireball var hans shoryuken. Super special serpent wave gjorde jag aldrig någon gång. He is just a dummy. Rugals. Det är så kul för man hör ju att det skrivs typ tomma. Det är jättekonstigt. Using size Rugal, press select button 3 times while Takara logo is appearing. Select me and you can beat anybody. The end. Där har vi det. Gud, vad jag var fast i Metroid Dread. Och det var världens enklaste lösning. Nej. Jag fastnade en gång faktiskt i Metroid Dread. Jag trodde jag hade softlåst spelet. Men så jag gjorde en snabb Google-sökning för jag satt fast ett tag. Jag fick upp snabba träffar. Ja, smart in i Sweden. Garanterat. Det blir samma sak här. Ja, 100% garanterat. Nu ska vi se här.